Hej och välkomna till Mannerströmska köket. Idag hade jag tänkt jag skulle göra några små enkla skinkrullar fyllda med purjolök, lite vanlig lök och tomater. Och en buljong och några smörklickar sätter jag in i ugnen. Så det är en väldigt enkel rätt. Så då sätter jag igång och börjar rulla de här små rullarna. Detta är en skinka, en rökt bog. För jag tycker den är smakrik och den är saftig. Och dessutom är den nog den billigaste skinka man kan köpa. Man kan göra det på rökt fläsk. Man kan göra det på annan skinka också naturligtvis. Men jag tycker den här skinkan är bäst. Sådär. Jag la lite tomat i botten. Och framförallt har jag smörat formen i botten. Och sen är det bara att rulla. Så, nu har jag rullat alla purjolöksrullarna med skinka. Och nu stoppar jag i märgenvallerulle. Lite lök. Extra. Och tomat. Ja, det är en sån här rätt som jag brukar servera till lunch till exempel. Och då brukar jag servera pressad potatis till. För det blir en ganska god buljong. Och då fångar man upp det med potatisen. Och det är som vanligt när jag gör det. Det är små enkla rätter. Sådär va. Då har vi proppat i det vi kan. Då lägger jag på lite sån här oramkrydda. Så vi får smak på. Purjolöken är ju lite söt. Men det är gott. Men det behövs en hel del salt. Och sen ska vi ha peppar. Då ska vi ta Leifs lilla kryddkvarn. Som vi brukar lägga på lite sånt. Så. Man ska inte vara rädd för att krydda. Jag tycker man kryddar för lite. Sen så tar jag då och slår på en buljong. Det kan man ta hönsbuljong eller kalvbuljong. I det här fallet tog jag kalvbuljong. Så. Och sen brukar jag lägga på några smörklickar. Och sen ska vi sätta den i ugnen. Jag tror vi tar på 220 grader kanske. Så får vi se. Det tar inte så jättelång stund, men vi får titta hur lång tid det tar. Det är lite olika. Så där. Då ska vi sätta in den i ugnen. Så. Ja, då har vi våra lilla purjolöksrullar klara här. Jag skulle föreslå att man serverar den med pressad potatis. Det tycker jag är det bästa faktiskt. Och man kan låta den stå och ta fram den. Man behöver inte äta den direkt för att efter en dag eller två är den nästan godare. Smaklig måltid och glöm inte att prenumerera. Och så ses vi snart igen. Och hej med er. Tack och hej.